bare stirrer på meg. Han stirrer bare på kameraet. Han stirrer. Kan man møte på den? Så där ser den riktiga nyheten. Den är ju Arvid som han vill ha den. Så. Den ska jag ta. Ja, nu ska vi bara skriva den där, den där. Det är ju som en puber här. Den här ska jag ta. Upps. Oj, pops. Vänta lite nu. Om jag bara får göra så ska jag få skriva. Kan jag skriva bara fint? Mm. Vad ska du skriva? 5 år ska jag skriva. För det stämmer va? Ja, jag är 5 år. Ja, men nu vad hade det hänt någonting här? Förut var jag 4. Ja, nu var den för kall. Den låg i kylen. Ja. Men vi väntar och värmer mig till varmvatten bara. Vi bara får ha varmvatten bara. Nej, men nej, Sigge, Sigge, nej. Nej. Nej, vilken träd. Den ska jag ta. Det är Linje Törtes. Ja, Linje Törtes. Och där sticker upp massa linjer. Jag ska ha en. Jag ska ha den, den där. Den ska jag ta. Den ska jag ta. Ja, det förstår jag. Den där ska jag ta. Du var så inriktad på Spiderman först, men sen så blev det inte riktigt. Ja, det hade ju inte. Ja, oväntat att det blir Spiderman, för den var väldigt inne på. Ja. Och så när man är superhjälten och så hör man, då gör vi allihop. Då gör vi både Spiderman. Nu ska jag bara skriva här igen, får vi se om det funkar. Nu var det lite lättare. Det är först. Det var jättekul. Ja. Det är lim. Det där ser ut som en stjärna. Ska de äta tårta med rinnen? Det där ser ut som en choklad gubbe. Hör ni barn? Ja. Nej, måste vi diska såna här nu igen. Det kanske finner det där möjligt. Vi hade inte plockat ur, men jo, jag hade tagit, vet du. Ja, jag bara tog nu 7 stycken sådana. Jaha, vad är det där för gräs? Ja, det är gräs. Som på Agnes tårta. Ja. Med gräs på, och morötter, och hästar, och det var väl inget som inte gör något ut här. Inne sitter i soffbordet nu, barn. Du får käka tårta. Ja! Vill du det? Den ska jag ta. Den ska du ta. Den ska jag ta. Ja. Den ska jag ta. Det är hår. Den ska jag ta. Det kan hår, hår. Vad är det för en ställinne? Det är Ninja Blodtörtels. Gör vita röd. Vita röd är hon. Väldigt kall. Nu ska jag gå till katten. Jag ska ta den största marsipanen, mamma. Ja, jag vet det. Då kan vi äta hela marsipanen. Nej, det tror jag inte klarar. Den är inte för stor. Jo. Annars är du en plutskalle. Ba! Den tänkte jag, så ska vi kanske sjunga lite. Till vem? Ja, det är väl du som fyller år, eller? Ja, det är det. Men ska jag få tårta? Och så ska man tårtspade också ta. Tårtspade? Tårtknake? Är det Nina Körtes tårta? Ja. Cool. Linja Turtles! Ska vi sjunga för dig? Ja, han har det! Ska vi sjunga för dig? Ja, må han leva! Ja, må han leva! Ja, må han leva ut i undrade år! Ja, visst ska han leva! Ja, visst ska han leva! Ja, visst ska han leva ut i undrade år! 1, 2, 3 lever för Arvid, han lever hipp hipp. Bra, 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 bra. Det skulle jag säga. Ska du komma och ta första biten, Arvid? Ta din tallrik. Ja. Sen är det farmor Andreas. Va? Sen är det du och farmor. Ska vi äta? Ja, du ska äta.
Där vill jag ta. Ska du ta hela den här ninjan? Ja. Hela den ninjan. Men det är ju bara marsipan, så du kanske ska ta en vanlig bit också. Ja, det ska jag. Skulle jag krossa min bara till marsipan? Det blir jävligt likt sten faktiskt. Ja. Just att det är nästan lite så här granit färgat. Vill du ha den där bilen? Sigge pillar inte på tårtan. Vad är de där runda prickarna för då? Det är bara runda prickar är det. Så. Nu är du. Det är bara vanliga prickar, snickar, slickar på. Slickar. Kan du ta den här för att kort på dig om du tar den? Så kan du hålla den så. Så var det där. Jag vill ha den där. Nu har du blivit när du sockerpoppar. Så var jag. Den minade bättre. Håll upp den lite på grön. Så. Jag vill ha kåk. Jag ska ha kåk. Och så visa tänderna då. Kåk! Nej. Behöver du inte stå så där längre? Jo, en till. Vad är du för något, Sigge? Ta du, Sigge? Sigge. Är du kakmonster? Ska du ha en bit då, Sigge? Ska pappa ge dig? Där vill jag! Där får vi du oss fick nog lite folie med det så. Ska vi sno en gubbe här då? Vad är det din talita? Här! Ska vi prova en te här lite eller? Vad roligt att han dricker i tungan. Så kan han använda sig den här kanske. Det var Victor då? Har vi bra? Oj! Mamma! Mamma! Blir du inte gift? Herregud, så har jag gjort. Ja, vad bra, den räcker ju i alla fall. Ja. Fråga, den här är inte glutenfri va? Jo, den är glutenfri. Ja. Jag gör det inte så mycket glutenfri. Kan jag ta det lite lugnt så du sätter i halsen. Jag skulle skriva att farfar en klippare på tårtor. Farfar en klippare på råttor. Ja, det är också. Det är som en smakar tårtor också. Då. Vad är det för fyllning idag då? Det blev inte riktigt som vi hade tänkt.